Jo, oj, här var det lite mörkt. Håller på att göra ett sista ryck. Eller sista ryck, ja, snackar jag om, jag vet inte. Ja, tar ju sömntablett. Känner, fan, nu börjar det bli lite småvarm också. Så nu har jag sömntablett och Alvedon och grejer ska jag käka. Ska jag sova sen. Och kör lite omgång med vad heter det? Super Mario. Håller på att spela på Wii. Sådana här gamla spel, vet. Har man sådana här classic controller. Så jag håller på ska vi säga, som ni känner igen här. På 64 nu. Alltså jag är urusel på det här. Jag har ju haft Wii sedan starten. Sedan den kom ut. Och jag har bara fått ihop 40 stjärnor. Alltså jag är helt fast i det där. Men jag tror jag hittar. Så att spela lite idag, så jag tror jag har kommit på hur jag ska hitta en stjärna till. Gäller att hålla mod också, vet du. Veta vad man ska göra, vet du, fan. Jag tror det finns 120 stjärnor eller något sånt här på det här spelet. Jag vet inte, jag tror man ska hålla på och leta efter någon jävla nyckel som man ska komma tidigare. Eller komma, vet du fan. Och så ska man ha vingar och allt möjligt. Jag vet inte fan hur man fixar det där, vet du. Men när jag flyttade till Stockholm, Jennifer har för sig att sin brorsa var jäkligt bra på det här. Så ja, hon får väl hjälpa mig med det här, vet du. Jag har gått för många år nu, vet du. Ja, men det är kul. Nej, varför går han dit för? Jävlar. Det är med det här. Ja, fan. Jag vet inte, kommer ni ihåg det här? Spelet. Jag är lite äldre att spela det på storbildstv. Åh, jävlar, vet du. Så ni får... Jag kan ju gå igenom lite sådana här gamla spel med er. Lägga upp sådär. Ja. Det blir mycket knasiga videos idag. Flera stycken. Utan att veta vad jag pratar om. Jag är så jävla sjuk. Sjuk! Sjukare än vanligt. Tjena, grabben! Nej, så tittar jag bort. Tjena! Jo. Ruff. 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 Jag bara säger husse. Jag vill se sjuk. Ja, det är Nintendo. It's me, Mario! Nej, men ni får fan ha det fint. Så ska vi försöka spela vidare på det här. Lite tag. Ja, nu får det fint. Ha det gött. Peace out. Okej. Okay.